Mamma, ska du inte länga stiglädrarna? Jag ska ha så här så jag får balans, Melissa. Som att jag skulle gå utan skor. Måste du se ut så där? Men Melissa, alla ser ut så här. Ses då, gumman. Puss till puss. Hur man sätter på tränset på ponnyn. Ja, men äntligen, bara 1,5 år senare så är det dags, hörni, för en uppföljare. Det är dags för en Ponnymammor 2 som ni har tjatat och som ni har väntat, och nu är den här. Ni kommer alltså att få se fantastiska Melissa Frölich, och nu, hörni, kör vi igång Ponnymammor 2. Ja, och i del 1 har vi prata om väldigt många mammor. Bland annat den lite rädda mamman. Den mamman som alltid finns där och ställer upp. Den lite övertaggade mamman. Mamman som blir totalt överkörd av sitt eget barn. Låter lite hemskt när man säger det så, men ni fattar vad jag menar. Alltså inte bokstavligt överkörd, utan ja. Ja, och den lite mer, vad ska man säga, avslappnade mamman. Och idag är det dags för helt nya typer, och det är tack vare er. Alltså, jag har nog aldrig fått så mycket förslag på min Instagram. Tack så jättemycket för alla som skickade in. Det var superbra tips. Första mamman är ju såklart hon som överdriver lite grann med liksom skydd och skyddsutrustning. Mamma, måste du se ut så där? Men Melissa, alla ser ut så här. Du vet, det är viktigt att ha skydd på sig. Det är farligt att vara i stallet. Ja, men de ser ju inte riktigt ut så där. Skulle ni vilja att era föräldrar gick klädda så där i stallet? Släng en kommentar nedanför. Det kanske inte vore så uppskattat bland dagens ungdomar, om man säger så. Kommentera också den roligaste repliken ifrån den här videon. Det är ni superduktiga på. Jag skrattar varenda gång jag läser kommentarsfältet. Alltså, det är så kul att läsa om. Sätt dem gärna i citattecken. Och nu när vi ändå har pratat om så här skydd och skyddsutrustning och så tänker jag på mamman som överdriver med barnet och vill att den ska verkligen ha mycket skyddsvästar och sånt. Mamma, jag drar till stallet nu. Ja, men har du klätt på dig ordentligt, gumman? Nu är jag klar. Ja, vad bra, gumman. Har du säkerhetsvästen nu då? Ja. Och ridhjälmen? Ja. Ja, har du regnbyxorna? Ja. Och regnjackan? Men ja. Ja, vad bra. Vad bra, gumman. Men glöm inte skorna nu också. Som att jag skulle gå utan skor. Med stålhätta! Ja, men missförstå mig inte. Jag tycker att det är jätteviktigt med skydd och så. Men alltså, jag har seriöst sett barn som ibland inte ens kan andas för att de har så mycket grejer och sitter åt. Alltså, så kan man ju inte heller leva. Alltså, det är ju inte amerikansk fotboll vi spelar här. Eller ja, en avramning kan ju bli lika som en tackling kanske är hårt. Men ni förstår vad jag menar. Alltså, bra att använda skydd, men man måste kunna liksom röra sig och vara lite rörlig också istället. Och jag vet att många som tittar på den här videon är intresserade av hästar. Kan inte ni kommentera vad för typ av häst ni brukar hantera? Oavsett om det är att ni rider eller borstar eller sköter dem. Vad för hästar rider ni eller tränar eller pysslar om? Kommentera det här nedanför. Och nu ska vi prata om den värsta typen någonsin. Alltså mamman som skryter något så fruktansvärt över sitt barn. Ja, men alltså, min dotter Melissa, hon är ju, vad ska jag säga, fenomenal på ridning. Mamma! Ja, men alltså, det finns inget barn som är så duktig som min dotter är. Ni vet, hon är ju nästa Peder. Hon kan allting. Alltså, hon kan islandshästridning, hon kan hoppning, hon kan dressyr. Alltså, hon är nästan lite för bra för sitt eget bästa. Och det där, det är såklart, det är min unge då. Ja, hon har ju såna gener, så att säga. Nej, men jag tror ju verkligen att hon kan bli liksom nästa stjärna. Ja, hon... Och så ung! Ja, hon är ju liksom 8 år gammal och ändå så himla duktig. Hon är ju 12. Ja, men det är otroligt att ett så ungt barn har så mycket kapacitet redan. Jag skulle ju säga att hon är ju en av Sveriges stjärnskott redan för sin ålder. Ja, jag skulle beskriva henne som en stjärnryttare med otroligt bra balans. Och du vet, de andra barnen, de har ju inte ens en chans mot henne. Du vet, de är ju liksom, alltså, de är på den här nivån. Och du vet, Melissa, hon är här uppe. Du vet, det går inte att mäta sig. Ja, men det är ju lite så.
helt okej att man är stolt över sitt barn, jättebra, peppa, vara positiv, självförtroende, allt det där. Men det måste finnas en gräns. Nej men alltså snälla, det finns ju föräldrar som inte har det här filtret, som bara öser på sina barn, och är bäst och allting och bla bla bla. Så det blir för mycket. Vad mer då? Busfröt. Ja, hörni, sen är det en liten rolig grej i att jag har precis haft finbesök utav Johanna Lassnack och Melissa då, som ni fick se. Vi spelade in en del 3 av Ponymammor, för jag kände bara så här, ni hade skrivit så himla bra förslag på Instagram. Jag bara, nej, vi måste ha med fler grejer, det räcker inte med de här. Så ha koll, det kommer snart här på kanalen. Och nästa mamma var det faktiskt också många som skrev om, men det är den där mamman som inte följer med till stallet. Alltså den som släpper av i parkeringen och sen pyser iväg. Men så då? Då släpper mamma av det här, får du ha det så bra istället. Men mamma, du lovade att följa med idag. Ja, men jag kan inte följa med idag. Men så har du sagt typ hela den här veckan. Mm. Men nu är det så att nu ska mamma på dejt. Och det är inte så ofta mamma får till det. Så nu får du gå i stallet och vara där själv en dag. Men snälla mamma. Men det blir roligt det här för dig, Melissa. Få träffa lite kompisar och vara kan i stallet. Och så. Det kommer du fixa jättebra. Idag. Och vet du, mamma är med på andra saker. Så det här blir jättebra. Snälla, det är så himla roligt idag nu. Nu ska mamma på dejt. Nej. Vi ses då, gumman. Puss till puss. Ja, man kanske inte kan tvinga sina föräldrar att alltid vara med, men man vill ju ändå att de ska vara engagerade. Men ja, har man inte så engagerat föräldrar så får man ju försöka kämpa på ändå, även om det är mycket tråkigare. Men så kan man ju också prata med sina föräldrar, alltså, men jag vill att du är delaktig och säga hur mycket man vill ha. Många barn är ju tvärtom som bara, nej, du får inte följa med, jag vill vara själv i stallet. Hur är ni? Kommentera, vill ni ha era föräldrar i stallet eller vill ni vara lite mer självständiga? Det är helt okej med båda två. Jo, att föräldrar inte har det så lätt i stallet, det fick vi se redan i del 1. Men en mamma som kan råka lite illa ut, det är ju den här mamman som alltid bara får så himla mycket skäll. Mamma, du får en hästen åt mig. Ja men gumman, du vet ju att mamma är lite osäker på sånt. Men lös det bara. Det är ju inte meningen att jag ska bli utbränd bara för att du inte kan sadla en häst. Ja men jag går ut och försöker lite. Ja. Vad har du gjort? Nej men jag har ju försökt gjort ordning hästen här nu som är. Alltså du är ju sämst, du kan ju ingenting! Vad är det här för något? Hur många gånger ska jag behöva visa dig hur man sätter på tränset på ponnyn? Åh oh, herregud! Det är aldrig rätt när jag gör någonting. Ah, men stackarna alltså. Ja, var snälla mot era föräldrar hörni och tacksamma. Man orkar inte med massa dryga ungar, det vill man inte ha hörni. Hörni, en annan grej. Jag skulle bli jätteglad om ni kunde hjälpa mig att välja en ny profilbild. Jag slänger upp 3 bilder här, 1, 2, 3. Och så kan väl ni skriva i kommentarerna vilken bild ni tycker att jag ska ha som liksom ny profilbild på liksom alla mina sociala medier. Så kommentera det här nedanför och hjälp mig att välja. Titta, fick vi lite mer finbesök av pappa och Khalifa. Hur känns det att vara med i videon? Känns det bra? Känns det bra? Hörni, vore det inte väldigt kul att göra en ponypappor? Släng lite bra kommentarer om vad det vill säga för ponypappor. Du skulle ju kunna skådespela då och vara med. Sen är det ju så att ha bra självförtroende, det är ju väldigt bra. Men där måste man ju också ha det här filtret som vi pratar om. Så jag tänker direkt på mamman som har alldeles för stort självförtroende. Ja, men alltså jag red ju själv som ung så att jag skulle väl inte säga att jag är någon nybörjare direkt. Ja, nu var det ju ett tag sedan jag red. Alltså jag var ju yngre då liksom, så det är en ganska tuff liksom så. Tuff i stallet liksom. Man är ändå mamma nu och allt liksom. Jag skulle väl säga att jag är en väldigt bra ryttare och med det att jag har väldigt bra balans och jag är väldigt bra på att rida olika hästar skulle man ändå kunna säga. Mamma, ja. Vill du prova att rida då? Ja, det kan vi ju göra. Mm. Mm. Nej, stanna. Mamma, ska du inte länga stiglädrarna? Nej, jag ska ha så här så jag får balans, Melissa. Ja, okej. Okay. Absolut.
Ja hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att kolla in Melissas kanal. Alltså hon är så himla duktig. Hon är en sån härlig tjej att hänga med. Hon har så fin personlighet. Hon är superduktig på att rida, jätteduktig på att skådespela. Kolla in hennes YouTube-kanal. Vi har också gjort en Q&A som jag tror kommer lite senare. Om den inte finns uppe så kommer den några dagar. Så får ni kolla in den och hennes andra videos. Tack så jättemycket hörni. Vi ses som vanligt måndagar, torsdagar. Ha det bäst nu. Tja då! Jättebra. Jättefint. Det var bra. Ja, jättebra. Jättebra. Jag kanske ska hoppa till förresten. Andras. Första mamman är såklart den som överdriver med skydd. Oj vad det där lät snuskigt. Kan passa för äldre åldrar. Kan du prata? Ja, så kan man komma ihåg att dra ner. Hon syns inte där, syns som lite stacka. Är du med i videon? Nej.